välkomna in till en påskvlogg. I den här videon så ska vi påskpynta deluxe här hemma. Alltså jag ska gå all in med allt påskpynt. Det ska bytas ut blommor, det ska pyntas, det ska dukas. Jag ska ge er alla tips och tricks. Så nu i första avsnittet, nu ska vi ut och handla. Vi ska till Ulriksdals trädgård och köpa blommor och kanske pynta lite, fika. Sen så ska vi till Svenskt Tenn och deras årliga påskpyntning med en massa sådana fina påskägg. Vi ska till Lagerhaus och köpa lite grejer. Vi ska runt lite och inhandla påskpynt. Det här kommer bli verkligen maxad inspiration och i nästa avsnitt där kommer ni få se lite mer mat, dryck, snacks och sådana grejer inför påsk. Så jag hoppas att ni är beredd för att maxa påskpyntet. Och gillar man inte påsk så kan man ju ändå göra det som ett vårpynt. För det är ju bara att man får in massa färg och härliga grejer hemma nu när det kan kännas lite grått och tråkigt ute. Vi börjar med Ulriksdals trädgård. Det är de här vi ska köpa. Sådana ska vi ha och sätta i en glasvas som jag har sett. Jag tyckte det där var coolt. Ja, med liksom, de man ser, men det är små lampor på riset. Men vi ska även köpa såna här fina och sen pärlhyacinth. Vad tog du för något då? Jag tog en skagen. Baka potatis. Pannkaka till barnet. Till och med jag köpte en efterrätt. Okej, nu är det dags att plocka blommor. Och hitta lite vaser och lite pynt. Först ut så blev det ju, vad heter de här nu? Liljekonvalj. Och sen såna här små. Är det här någon sån här hyacint eller nej? Jag vet inte vad de heter. Men det ser ut som pärlhyacinter. Ja. Någonting. Och sen ska vi ha massa andra fina påskblommor. Här på Ulriksdal så finns det otroligt mycket fina. Det finns både snittblommor, det finns vaser, det finns grejer man kan så. Ja, väldigt mycket fint. Så att jag tänker vi går vidare och ser vad vi hittar. Här är såna här riktigt fina vaser. Ni frågar ju alltid om mina som jag har. Och här var väldigt fina små vaser. Vi har ju någon typ sån här hemma. Det här är så bra för små blommor. Men de här vill jag ha. Såna här blå pärlhyacint. Såna här ska vi ha. 3 såna. Oj, 3. Nu är det på shoppinghumör. Ja, 3 ska vi fästa till. Är det någonting jag tittar efter? Ska det liksom vara många eller ska det vara få? Nej, det spelar ingen roll. Oj, här finns det också massa fint. Rosa pärlhyacint. Ser ni vad mycket fint det finns här? Oj, här har vi också en liten hallonröd hyacint. Men är det här samma som man har på julen? Ja, de där är ju det. Men det är därför de är så söta, de här andra, för de är ju små. Men alla de här högtiderna, det känns som att de är liksom samma. Ja, men mat också ju. Ja. Men här är det då självplock av tulpaner, tror jag. Styckpris. Skördekniv. Det är som när vi var ute i somras. Där lärde vi oss här. Hur man gör. Har du lärt dig nu då? Dra upp löken eller snitta som en snittblomma. Ja, okej. Vilka ska vi ha då? Vad tycker du blir fint? Är det där Kolla, bort- nu kommer de med nya. Vi går Är och det där kollar vad borta det de står? finns för varianter. Här har de lite olika, så kan man läsa vad det finns. Ser ni? Men vadå, den här känns ju påskig. Och den där själv. Nej, men den gillar inte jag, den var ful. Och de där tycker jag är fina, som har såna här, när man ser, sådär. Nu tycker jag att vi ska ha den. Nej, men jag vill inte ha den. Då får du ha den på ditt rum. Ja, du ska ha en sån vid sängen som min. Ja, jag tycker de här är fina. Ser du dem? Ja, men det är inte så påskigt. Jo, men vadå? Rosa, gult, blått. Alltså allt är påsk. Okej. Förstår du? Men kolla, det finns jättemycket överallt här. Nu går vi och tar någon här borta. Jag vet inte, den här var fin där. Den. Skär den så långt ner du kan där. Men de här är också fina, vi kan blanda med sådana. Så kan vi både ta vita och rosa. Okej, vill du ha en stor eller en liten eller? Den här blir jättebra. Hon hade mycket bättre teknik. Ja. Hon drog upp sina ju. Ser du vad lätt det blev nu? Ja. Visst? Men det var ju lite charmigt att få så här. Kändes som en Snitta. trädgårdsmästare. Ja. Nu ska vi ha till den här fina buketten som jag lägger in en bild på här. Med påskris. Då behöver vi såna här Franska tulpan. franska tulpaner. Så då behöver vi, ska vi ha 3 sådana. Ja. Och sen så hade de ju något mer gult i sin. Så vi ser om vi hittar något mer sånt gult. Alltså blommor typ eller? Ja, så behöver vi det där påskriset. Skynda dig innan det tar slut. Vad försiggår nu då? Nu ska det fyllas ut i buketten. Så nu ser jag om detta kan vara ett alternativ. Men man vill ju hitta de finaste. Här tror jag kan bli fint i buketten. Eller hur? Men sen ska vi inte ha någonting som är lite orange också. Så.
Undrar om vi ska då ha 3 sådana klippor. Men då gäller det att hitta en tredje som inte är så... Ska jag hålla de här så... Den var bra. Nu har vi dem klippa. Det kommer att bli jättefint i. Oj, vad fint. Är vi nöjda? Ja. Jag vill liksom gå på påskfest bara för att få ge bort ett kort. Eller ska du skicka till? Ja, jag kan skicka ett på posten. Du är verkligen i en fas fina. nu när vi skriver fina kort och pyssla. Ska vi skicka till någon? Ja, vad finast då? Sånt här. Nu jäklar. Har man hoppat? Är du påskredo? Så nu är jag så jävla påskredo. Tror folk att vi är galna. Men alltså det här. Men jag var ändå nöjd när han bara sa att, alltså, Att vi hade lyckats bra. Där, tyckte att vi hade plockat ihop bra grejer. Ja, han tyckte vi hade plockat ihop en riktigt bra vårbukett. Han var lite avundsjuk. Kanske man ska börja jobba som en liten florist. Nu ska vi bara lyckas få ihop det här Nu också. ska vi få ihop det här och vi ska hitta bilen. Och nu ska vi vidare, va? Ja, Svenskt Vi ska förbi Tenn. Svenskt Tenn. Vi måste hitta vaser någonstans. Jag vet inte vad vi ska... Jag vet inte fan vart vi ska hitta vas. Jag tycker det är så svårt. Kan inte ni kommentera här under vart ni brukar köpa vaser? För jag tycker det är svårt vart det finns alla de här bra storlekarna på vaser. Ja, okej, vi åker till nästa destination. Tillbaka på brottsplatsen. Yes, tillbaka. Det här blir kul. Här är det inte tråkigt att vara. Jag älskar det här stället. Du blir lite lugn bara när du kommer in här. Ja, jag tycker det är mysigt. Jag vill ha den där gröna som är på puffen. Lilla brickan. Sen hade jag velat ha den där puffen med zebra. Den var fin. Den var lite söt faktiskt. Ja, visst är den fin? Ja, jättefin. Den hade kunnat passa hemma faktiskt. Ja, det tror jag med att den hade kunnat. Men nu var vi väl här för att kolla på påskpynt. Ja. Just det, det är de här som folk brukar köpa de här och så graverar de under dem. Också fint. Bra presenttips. Ja, Men kolla, här har vi lite påsk ju. fina. Om vi ska ha någon sån här, kan ju vara fint i. Vi har ju massa små. Det kan vara fint med någon stor. Frågan är om Deras man ska pinne är ta- mycket grövre än våran. Ja, verkligen. Är det där såna pinnar vi egentligen skulle ha? Ja, men nu tänker jag att vi kan ha en i hallen också. Så vi kan ha 2 buketter liksom. Ja, de är bara lite svår. De sitter ju i varandra. Men du vet, de här är lätt att hänga påskris i. Eller påskris i. Påskpynt i. Här är jag och busken. Det börjar hagla. Vad härligt. Vad härligt. Du, våren är inte riktigt här än. Jag ska göra påsk och det liksom haglar ute. Fan. Det är verkligen... Hej då. Okej, nu ska vi börja med den som ska stå i stora fönstret i vardagsrummet. Den här buketten. Och jag är så glad att vi hittade de här sen på H&M Home. För att det här utgör liksom basen i den här buketten. Så, då tar jag bort de andra pinnarna. Och sen ska vi lägga till blommor. Så att jag ska se vad jag köpte här. Nu har jag börjat med de här pinnarna. Och sen så har jag tagit såna här små gröna som jag inte vet vad de heter. För att fylla ut. Så tar jag typ en på varsin sida om den här. Och sen har jag såna här fina franska tulpaner som hänger. Och sen så lägger jag liksom in dem lite här och var. Och jag gillar att liksom hålla buketterna så här först. Det är ju så de gör. Ni vet om man köper dem i en blomsterbutik. Så håller de ju liksom så här så man får till formen. Så lägger man in blommorna. Det finns ju egentligen ett speciellt sätt hur man ska binda. Men det är inte så viktigt. Det ska ju läggas på ett speciellt sätt i handen. Så då tror jag att jag har gjort den här klar. Men här då ska det ju på massa fina påskkulor. Så då får jag se om jag plockar bort något, om det blir för mycket blommor nu. Och sen så har jag även några kvistar kvar som jag kan stoppa in när jag hänger på kulor. Så den här ska till fönstret. De där ljusstakarna ska bort. Och sen tror jag att jag hänger på där, för då kan jag liksom jobba med den. Ska vi göra en till bukett ute i hallen med det här riset. Och sen så ska jag även sätta i lite olika blommor och sånt som vi har här. Den är otrolig där i fönstret alltså. Den här blir en fin pis här i fönstret. Och nu har den inte ens fått Pynt. pynt. Då kör vi sånt här vanligt litet ris i den här. Den här brukar stå i hallen. Så här tänker jag ännu mer liksom påsk... Pynt. Vad heter det? Påskkulor. Vad heter det? Det heter nog påskkulor. Alltså julkulor heter det på julen, så det måste heta påskkulor. Kanske. Ni får gärna tipsa
om ni har tips hur man får sina jävla grenar att stå rakt. Man blir ju spritt språngande på dem. Vill du ha ett stripe? Nu har jag lite blandade blommor, så nu tänker jag att jag ska sätta i lite olika blommor här. De kan hänga ut lite fint där. Och så tror jag att vi tar en sån här liten gul. Jag tror du behöver lite mer färg. Alltså ta lite gult, det är snyggt i påsken tycker jag. Det blir svinbra. Okej, väldigt viktigt nu att du inte tappar. Passa Carmen. Det finns ju inte heller någon chans att göra en omtagning. Nu ska den transporteras hit bort. Hur tung skulle du uppskatta den är? Jag tror inte den är så jävla tung, det är att man känner nervös att någonting ska gå helvete. Fuck, de föll. Jag tror att vi kan rädda det, eller kör det. Men det här ser bra ut. Säger du det nu bara för att du själv råkade tappa den? Eller? Det är det här jag menar med att vi skulle ha byggt den här från början. Då hade vi ju sluppit den risken att bära hit den. Jag hade kunnat ställa hit den när bara riset var i. Ja. Jag tror det här blir okej. Och sen så ska det i massa påskpynt. Men, nu har jag en fråga. Här har vi alltid ett ljus. Så nu har jag tagit fram nya ljus. Då undrar jag vilken du tycker vi ska ha. Antingen är det Moreno, den i mitten eller den. Den i mitten. Det är ett USA-ljus kan jag säga dig. Sådär, men det är, jag går ju stenhårt på gult nu. Driftwood och amber. Det luktar väldigt gott. Gott. Gott, kolla. Då ställer vi den där. Kan bygga på med mer grejer sen också kanske. Där blir det fint. Jättefint. Och sen i med massa påskpynt. Okej, de andra grejerna vi köpte då, det är såna här små fina påskblommor. Så de här ska jag sätta ner i en liten vas som ska stå på öppen spisen. Kolla vad fina. De här blir så jäkla fina när de slår ut sen. De ska vi ha som sagt på öppen spisen. Sen så ska jag ha min liljekonvalj här i köket. Här är en liten Svenskt Tenn vas. Och sen så ska jag stoppa i den här liljekonvaljen här i. Behöver extra jord till det där? Nej. Nej, jag tror att den här är för stor. Så jag tror jag kommer behöva ta bort lite jord. Så där, då har vi massakerat hela den där. Så Vilken plastform. Kolla vad fint. Är den gjord för det eller? Nej, men ser ut som det eller? Ska vi inte vattna den lite direkt också? Ja, kolla vad fint. Jag älskar liljekonvalj. Jag tycker liljekonvalj luktar så gott också. Jag tycker det är så fint att ha liljekonvalj styckblommor. Kan man ju också ha sådana snittblommor. Det tycker jag är så fint att ha i badrum eller sovrum. Och sen så tycker jag en sån här krukväxt är så fin. Jag brukar ha den här. Putsa det här lilla fatet som är till. Så det är ett sånt fat. Så det ska jag bara metallputsa. Och sen så brukar jag ställa den så här. Och ha den här i köket. Och här då? Här ska vi göra en till bukett till bordet. Så att då har jag den här fina. Den är ju en perfekt vas. Jag brukar antingen ha den stående där uppe eller på bordet. Och här var ju lite av de här tulpanerna vi köpte med löken. Nu skär jag av. De har jag plockat. De har du plockat. Och så kommer jag bara sätta lite olika blommor här. Och bygga den här. De här vet jag inte, de kanske är för kort. Att vi behöver göra någonting annat med de här. För de var ju så korta, du vet. Men för de kommer inte växa va? Nej, de måste inte växa. Och så har jag ju lite andra blommor här ju. Jag tänker att jag ska mixa lite. Typ de här tycker jag är fina. Snittar vi dem lite. Och så bara ska vi bygga en fin liten hängande bukett här. Så här blev min lilla bukett. Och nu ska jag ställa den här. Den är ändå maffig alltså. Visst, den här blev väl jättefin. Kolla vad fint. Har ni sett min nya tekanna? Med små bin på. Och kolla, den är så fin. Söt. Ja, Men den här fick ju 10 av 10 kycklingar. ja, så, perfekt. Snyggt jobbat. Och den där ska till spisen. Den där ska till öppen spisen, den kan du ta dit kanske. Ja. Okej, nu ska jag plantera. Så att min tanke då är att de här pärlhyacinterna som jag köpt, de här var ju redan i någon fin liten kruka. Men jag tror faktiskt att jag kommer ta ut dem och plantera om dem tillsammans med de här. Så det kommer vara vitt och gult tillsammans. Att det vore fint att göra i den här låga skålen. Ha liksom en sån, så kan man ha det på matbordet till exempel. Det blir nog väldigt fint. Så den ska jag plantera dem i. Och sen har jag de här blåa pärlhyacinterna. Och de ska jag plantera i den här. Jag undrar hur det kommer gå. Ja, men jag ska testa. Jag testar och sätter pärlhyacinter här. Ja, vi kör på. Så nu har jag tagit lös enskilda lökar
Och sen så tänker jag att jag ska stoppa ner dem här. Sådär, då har vi dem här i. Nu ska jag försöka vattna dem lite och sen kanske lägga på ett lager till jord. Det har varit jättebra ju. Ja, så kommer de växa upp jättefint här ur. Men hur, alltså jag som inte kan, hur lång tid tar det innan det börjar växa? Jaha, det växer ju rätt snabbt. Alltså en dag, 2. För att de ska bli sin fulla längd. För att innan man ser att det liksom börjar hända något. Aha, de börjar säkert växa imorgon för det är rätt varmt här inne. Då ska vi göra den här andra som vi ska ha med de här vita och gula. Så då lägger jag ett tunt litet lager här i. Ska vattna den lite och sen så ska jag lägga i de andra grejerna. Då ska vi sätta de här små söta. Alltså jag tror aldrig jag har satt blommor riktigt. Alltså såna här blommor kan jag satt någon gång. Men jag har ju liksom aldrig planterat utomhus eller någonting. Hur kan du kunna det då? Men jag vet, alltså jag gör ju bara någonting. Så I don't know what I'm doing. Undrar om vi ska ha, hur de här ska vara fördelade liksom. Sen har vi vita. Inte heller behöver kosta så mycket. Så att man köper någon liten sån här på Ica eller någonting. Och så planterar man den i en lite finare vas. Kul ju. Lite roligt att pyssla med. Det är bra med pyssel, det går att göra ganska mycket om man har lite fantasi. Ska vi nöja oss med mängden? Ja, det där är lagom tycker jag. Eller hur? Det säger jag sällan. Nej, men vi behöver inte ha fler. Nej, vi behöver inte ha fler, det räcker. Ja, men då ska jag fylla på med jord och sen så ska vi ta och vattna den lite. Hallå vänner! Nu ska jag visa vad jag har köpt. Massa saker. Vi har en hel låda nere i källaren med påsk. Den ska ni få se. Imorgon ska allt påskpynt upp här. Men nu ska jag visa er vad det är jag har köpt. Vi börjar med Svenskt Tenn och jag rullar ut. Och de här kommer, jag vet inte om de kommer varje år, men det är i alla fall såna här glaspärlhyacint är ju det här. Så den ska man ställa dem på bordet sen, ser ni? Då ska vi se vad som, alltså de förpackar dem ju så mycket också för att jag antar att de är jättekänsliga, så ni ser ju. Ska vi inte spara det där pappret? Ett papper, jo det här kan vi lägga i lådan sen. Påsklådan, så att vi har, när vi ska packa ner allting. Kolla vad fin! Jag dör. Hej hej. Ett stycke påskblomma. Vad har vi mer då? Då har vi köpt ner såna här små Kulor. Ja, vad fan heter det? Påskkulor. Ja, glasägg. Ägg. Och det här tycker jag är det finaste. Ni ska få se nu. Kolla. Då är det såna här, fast de har en liten hängare. Så man kan antingen hänga dem i påskriset eller på de här Svenskt Tenn-ljusstakarna så finns det såna här som går ut. Då kan man hänga. Det kan du visa imorgon också. Jag kan visa det. Jag ska hänga upp dem imorgon. Så de här kommer också i alla olika mönster. Blommor. I don't know what to say. Jag ska visa er en till här när jag plockar upp resten. Och jag fick passande nog också en gul. Jag ska visa er alla sen när jag har packat upp. Men vi ska se vad vi mer hade. Ja, det är en sån här. Det är en sån då. Och då hänger man dem liksom så här på dem. Fint. Jag ska ta lite kulor. Försiktigt nu så ingenting trillar. Jag ska ta kulor emellan. Så ska vi göra. De finns ju även på hemsidan för er som inte bor i Stockholm. Här är mer glasfigurer. Jag är ju inte bara en påskgalning. Jag är ju, ni vet ju, julgalning och allt möjligt. Allt när det går att pynta, då vill jag vara där, så att säga. Kolla här då. Han ska vara där uppe sen. Fin va? Ja. Vi har ganska mycket påskägg sen innan. Men jag ville ha nya stora såna här till påskriset också. Vi köpte 2 stycken stora. Så de ska vi också få se. Sen så köpte jag en grej som jag tyckte var så himla... Alltså jag är inne i den här fasen av att skriva kort och sånt, ni vet. Och de här fanns på Svenskt Tenn och kostade typ så 45 kronor eller någonting styck tror jag. Och det är så fint för det är deras klassiska mönster. Så kan man ha såna hemma, ni vet, när man blir bortbjuden eller någonting och man ska ge en flaska bubbel eller en blomma. Så kan man bara ta ett av sina fina kort och så skriva på dem så att man har något fint att ha hemma. Eller om man vill posta det såklart. Jag tycker även att det är så fint att köpa såna här med tändstickor och lägga fram på bordet. Så det ska jag också göra. Så köpte vi en marmelad på Ulriksdal. Din mamma köpte påskägg till oss på Ikea. Mycket gott. Och sen så köpte vi ljus på H&M Home. Och så ska jag visa er vad vi har köpt på Lagerhaus. Vad är lilla på vad man gör? Vad gör du? Och du vaknar precis. De här hade jag inte köpt på Lagerhaus, men de här köpte jag förut. Små vaser. Och sen så köpte jag ljus.
Så fint förpackade med sidenband. Bra tips om man går bort. Sen på Lagerhaus köpte jag också ljus, vita ljus. Jag köper alltid ljus där. Sen köpte jag även färgade ljus kanske. Ja, här ser ni påskfärgerna. Ser ni vad fint. Sen har jag köpt såna här placeringskortshållare som man kan ställa ut på sin dukning med ett litet kort på under hela våren. När vi äter bara vi två hemma så kan man lägga ut en sån här liten bordstablett. Får det lite finare, mysigt. Lite mysigt så här när man sitter hemma eller ibland när vi sitter vid soffan och vet att inte vill spilla på allting. Så kan man lägga en sån liten bordstablett. Sen köpte jag en jättefin vårig vas på Lagerhaus. Den här tänker jag ska få vara lite i badrummet och lite så. Till kortljushållare. Och sen köpte jag antikljus. Så de här ljusen kommer också i olika såna här påskfärger. Ni ser. Men de är väldigt smala. Och det man har med sina antikljus, det är att man har såna här små. Och då kan man ställa dem på sin dukning så fint. Och så ställer man ner den här i. Och så kan man ställa ut olika sådana färger på bordet. Det tycker jag är väldigt fint. Jag köpte även 2 stycken stora. För i butiken hade de gjort lite så här, ni vet. Blandat dem. Stora och små. Och sist men inte minst så köpte jag efterrättsskålar. Jag har ju såna här som ni brukar fråga mig så mycket om vart de kommer ifrån. Och nu finns de här på Lagerhaus som ser ut som en liten blomma som ni ser. Och de här har jag till oliver, till nötter, inte bara till glass som de är till. Men jag tycker det är så fint att ställa när man dukar. De här är snacksbrickor och sånt, så de är väldigt fina. Så det köpte jag på Lagerhaus. Och sen har vi ju som sagt en hel påsklåda som vi ska plocka. Nu har vi beställt lite Foodora och ikväll blev det någon god oxfilépasta med tryffel. Och sen har vi även beställt pizzasallad för jag älskar pizzasallad. Så nu ska vi plocka fram lite Cola Zero. Vi ska sätta oss framför tvn och mysa lite. Och imorgon ska allting pyntas och fixas. Eller hur? Yes. Du sitter och fixar med YouTube-texter till YouTube-avsnittet på söndag, alltså imorgon. Så ja, ni ska få se vad god mat när vi lägger ut det. Hörrni, god morgon söndag. Jag har just varit och tränat. Nu dricker jag en liten härlig smoothie. Jag tänkte att jag skulle hoppa in i duschen och sen ska jag göra en snabb quick fix inför lite ärenden och lite grejer. Så att ni ska få hänga med och sen har vi en fullspäckad rolig dag framför oss. Nu är det dags att göra sig i ordning och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Boost. Där det finns så otroligt många produkter. Det finns ju allt från kläder till hem till beauty. Och nu ska vi kolla in lite beautygrejer här. Och jag länkar allt som vanligt under avsnittet här. Och till att börja med, kolla vilken fin necessär. Den är så superfin med moln. Jättebra till våren. Och här i så har vi lite quick fixes. I mitt nyhetsbrev, Beautyklubben, där har vi börjat testa olika glowkrämer. Där är bland annat den här från Elemis med. Det här är en gammal favorit till mig som jag lite hade glömt bort. Den här har ju dels det här lite skimrande i sig utan att vara glitter. Och den återfuktar huden. Så att det är inte en sminkprodukt med liksom pigment. Utan om ni ser här. Ska jag visa. Så bara smälter den in och ger glow till huden. Så att den här kan man ha jättefint om man är utan smink. Men man kan också ha den så här som en primer om man ska lägga någonting över. Så här får man superfin lyster. Så den här kommer jag lägga som bas. Och den här kan man också blanda i sin foundation till exempel. Om man vill ha den lite tunnare. På tal om glow så har jag ett annat otroligt tips. Och det är den här Glotion från L'Oréal Paris. Antingen tar jag den i ansiktet bara som den är. Det här är ju lite mer av en sminkprodukt. Eller så blandar jag i den i valfri foundation. För att tunna ut den och ge massa mer glow. Så går jag bara in med en borste så här. Och jobbar in den. Jag tror man ser direkt hur det bara glowar till här.
Här ser ni nu ett maximalt glow. Sen går jag in med lite puder över det här. Men det blir liksom så fint för det jämnar till jättefint. Sen ska jag gå in med en stor favorit och det är Lancomes Serum Concealer. För den här är ultralätt och den här lägger jag bara lite så här. Och det jag kan hata med concealers ibland, det är ju att de blir för torra eller för tjocka. Och ni vet att de kan lägga sig i fina linjer och så vidare. Det gör inte den här för att den är så himla tunn och bara går att blända in. Och den har ju även återfuktande egenskaper. En till favorit för att nu bronsa upp det här och det är Lancomes bronzer. Jag har den i färg nummer 3. Den här går jag in med så här och bara jobbar in. Och den här smälter liksom in så fint i huden. Även gå in på halsen där man har en tendens att bli lite blekare. Och det här gör jag verkligen när jag ska ha en så här snabb sminkning. Bara på lite snabbt med en bas, bronsa till det för att bara se lite levande ut. En av årets snackisar är absolut de här YSL blushen. De kommer i massa olika färger och är så jäkla fina. Väldigt pigmenterade, så ta lite av dem. Men de blir så fina på. Lancomes senaste Flutter mascara. Den här är otroligt fin för att den har så liten borste som verkligen fångar upp fransarna. Nu blir det Clarins läppglans. Älskar alla de här färgerna. Sen blir det Tom Fords Rose Prick. Älskar Tom Fords dofter. Gillar också att Boost har så många olika dofter. Det finns verkligen allt inne på hemsidan. Och sen så ska vi ta Amicas torrschampo. Vi ska fräscha upp håret lite. Och inne i beautyklubben där på mitt nyhetsbrev har vi just testat torrschampon. Vilka som blev de bästa. Och där var den här från Amica med. Nu är jag redo för en ny dag. Och som ni ser så får man verkligen det här fina glowet. Fransarna får sig ett lyft utan att bli så här klumpiga eller tjocka. Och håret har fått sig en rejäl uppfräschning. Och alla produkter som jag visade hittar ni som sagt på länken under inne hos Boost. Nu ska vi ta och påbörja den här dagen. Då är det alltså dags att börja pynta. Men vi ska åka och komplettera med några grejer först. Vi ska åka till Karla Frukt och köpa lite påskgodis. Och vi ska även hitta tråd. För vi behöver ju tråd till de här påskäggen så vi kan hänga upp dem. Och sen ska vi gå all in och hänga upp all påsk. Jag ska visa er, jag har lagt fram allt. Här har vi massa olika påskägg som vi har plockat upp från källaren. Här köpte jag förra året på Hemtex. Väldigt fin. Här är ännu mer små påskägg. Salt- och pepparkvarn som är en liten påsk. Och sen har vi ju alla de här ljusen. Massa grejer. Här ser ni alla de här som är så fina. De här nya. Och sen har vi såna här små. Gulliga. Och så står det lite läsk och skit här. Så det är väl bara att packa ihop oss in i bilen och sen så ska vi komplettera de sista grejerna. Okej, nu ska vi till Karla Frukt. Jag älskar att vara där. Det är en riktig godisbutik. Som gammaldags godisbutik. Du älskar ju godis också på ett sätt. Ja, så det är väl därför alla högtider är min favorit. För att då får man äta otroligt trevligt godis. Som alla hjärtans dag. Det är kul bara för att det är massa roligt godis. Jag vet inte, vi går liksom över här. Hoppar över. Hur gör vi nu då? Nu är det en buss här. Okej, vi ses där inne. Är du nöjd? Ja. Nu ska vi vidare till Lagerhaus. För jag har sett att de har fått in några nya roliga påskpynt. Och det är så fint väder också. Jag ser påskfärgerna. De där var ju fina. Ja, det är sådana man hänger i. De fina glasägg. Fint. Sen kommer de här nya färger. Rolig påskjakt. Vill att jag gömmer ägg till dig? Ja, gärna. Där är jag på påsk. Var inte de här söta? Jo, men alltså när man tänder dem där blir de inte jättefula direkt. Jag har aldrig fattat det där. Alltså då dör de ju, så man får ju ta det sista dagen på påsken. Är det? Det här är till dig. En spelkonsol. Ska jag ha en sån soffa? Ja. Nej tack, helst inte. Väldigt söta äggkoppar.
glas. Jag har i trä. De här tycker jag är jättesöta. Och kolla de här. Till cocktailen. Där är sidenbanden. För vet ni vad jag tänker göra? På de här ska jag knyta sidenband. Så det blir som en liten rosett på. Nu är vi hemma igen och ska äta. Vi köpte mat på Broms. Älskar Broms. Den här sashimi-laxen med avokado och massa goda grejer är min favorit med soja till. Enkel att göra hemma också. Och du köpte lasagne. Yes. Så nu ska vi äta lite. Och sen är det en piff. Halloj. Halloj, halloj. Nu håller jag på att packa upp. Det här är så jävla jobbigt med de här kistorna. Vi måste lägga dem i blöt. Ja, det kan jag lösa. Och de här glasen ska Jag tror att vi får prassla upp in. visa drink i nästa gång. Det börjar verkligen bli en liten påskstuga här. Ja, jag vet. Här har vi grejer du. Alla de här sidenbanden som vi ska ha. Vad tycker du om posten? Eller posten? Han gillar inte, men påsken då? Du får en liten hare kanske? Vad fan är ingen påskleksaker för? Ja du, det är du som står för handlingen här. Han har ju så mycket julleksaker tänkte jag. Ja, vi får köpa en liten påskhare till honom. Ja, kanske. Jag tänker att vi ska börja där borta. Så vi ska börja med 2 stycken såna här. Såna. Och sen så ska vi ha 2 stycken ljus. Och så ska vi ha de här små äggen som är gjorda att sitta på den där. Och så de här nya, de här ska vi sätta på en. Fint. Eller skulle jag? Sätter vi lite nya fina gula ljus här. Men den där gula färgen var mycket finare än de vi såg igår. Ja, exakt. Den här är lite mer... Det får inte vara för skrikigt liksom. Sen stoppar man några av de här över. Och de här finns ju alltid till jul. Och sen till påsken så kan man hänga på fina grejer. Man kan ju verkligen bara ha på en också. Det är lite overkill att ha 2 kan jag tycka. Men jag är ju overkill. Så don't hate on that. Så de här har jag tänkt att ha på en av dem. Så där. Nu ska vi se, blir varannan för lite. Alltså... Hur många grejer har vi då? Vi har en till. Kolla vad fin. Då är frågan vad vi ska sätta för små ägg. Om vi liksom ska ha lite olika eller om vi ska bara ha gula. Men alltså jag tyckte det var snyggt att det var ett mellanrum mellan, men man kan skapa alla. Alltså du tyckte vi bara skulle ha dem? Jag kanske hänga en kula här bak då. Ja, vi börjar sätta här. Om det är någon som vet om man kan köpa liksom några såna här öglor någonstans istället för att behöva knyta dem så vill jag gärna veta det. Men fy fan vad jag tycker det är fruktansvärt. Då ska vi börja med den här otroliga. Och den tycker jag ska vara ute på någon kant. Så jag tror jag sätter den här. Se till att den orkar hålla den där. Precis. Den där kanske? Det blir jättebra. Jo men det blir bra. Där va? De här stora kan vi nog inte ha så långt ut. Nej men det får du göra mindre till. Det är kanon att vi har fler. Den vore ju fin där typ. Ska vi se, då ska jag bara igenom hela den här då. Det är sådana här spel man spelar när man var liten. Man skulle föra någonting genom en bana. Utan att så här fastna i den här grejen. Du får en liten elchock. Och så, inte att man ska operera eller något. Jo typ. Jag hade ett sånt spel när jag var liten. Var det bra? Så. Där. Jättefint. Och så tänker jag mig en rosa här uppe. Sådär. Alltså jag tycker den är skitsnygg. Jag ser den med hela buketten liksom. Ja, de är faktiskt jättebra. Jag vill ha en grön här borta. Så. Alltså kan du få till en här typ? Den där? Ja. Det tror jag. Det tror jag hade varit snyggt. Ja. Så. Den här lilla Svenskt Hängkudden, den tycker jag är lite härligt påskig. Den tror jag får flytta in nu under påsk. Jag vet inte ens vad man ställer när man har en kudde extra liksom. Vet du det? Jag har ingen aning. Eller ställer man den där typ? Det blir lite konstigt. Men nej, men då måste du ha en till. Så lite här. Ja. Hallå? Känns som att vi kommer få handla påskkuddar. Ja, exakt. Då ska vi byta ut tändstickorna tycker jag. De där till en liten sån påsk. Sen undrar jag vad du tycker. De kaninerna eller de här söta 3. Nej, jag tycker nog de här. De här? Ja, varför var de där? Ska de stå där nere eller ska de stå här uppe? Men jag tycker det är coolt att de vaktar liksom boken. Jag tycker det är en hårfin gräns av att det är liksom cute till att det blir överdrift. Fattar du? Ja. Jag känner redan att de kanske är lite malplacerade där. Men vi ska ställa de här på bordet tycker jag.
Det kan vara så att en sån här får stå där borta istället. För att det är lite mer flott. Man vill ju liksom att det ska vara lite flott och trevligt, kan jag tycka. Den sista. Kolla vad fint. Och då är ju även min ambition. Att de här ska stå lite överallt. Vad tror du om det? Snyggt. Har man dem i olika färger då? Ja, precis. Så då har jag köpt antikljusen i alla kulörer. Så då tänker jag att vi börjar ställa ut några såna här. Jag tror det kan bli fint. Riktigt så påskbord. Du kan ju visa hönan som vi har. Den här ska man lägga ägg egentligen nu, va? Ja, så man ställer den väl över ägg, va? Nej. Nej, alltså den har ju hål här så att alltså man stoppar in. Det är gulligt, ja. Man stoppar in ägg i den. Ja, och sen värper den. Okej, då tar man såna här små ljus. Och så kan man ju ställa dem då i olika så här på dukningen. Så att man får lite alla möjliga färger på sin. Fint, va? Väldigt fint. Sen har jag även plockat upp mina påskdukningar. De här från Von Norten hade jag förra året. Vi kan slänga in en bild på hur min dukning såg ut förra året. Så då hade jag både såna under, tror jag. Nej, jag hade beige under och sen hade jag såna här som servetter. Och så har jag även de här från H&M Home som är rutiga. I år har vi ställt något väldigt fint som ni kommer få se. Så det har vi ofta här då som dukning. Lite för tidigt kanske att börja duka med påsken. Men det är väl nästa video också? Precis, nästa video så blir det ju dukning och mat och allt sånt. Så de här ska vi lägga bort så länge. Och sen, tycker du att jag ska ha något högre ljus? Eller tycker du det redan är lite too much? Jag tycker att det är ganska mycket redan. Ja, jag tänker, alltså nu gör jag bara så en vision här. Vad tycker du om att det är liksom någon stor här och var? Jag tyckte att det var coolt med glasdekorationer och de små. Och sen har du blomman i mitten. Ja, så att du gillade egentligen med bara små. Ja, det tycker jag. Men tips till alla andra då, att man kan även sätta dit långa ljus. Vad tar vi nu då? Ska vi hälla upp lite godis och ställa? Det kan vi göra. Ja, det här ska jag också visa er, men det blir mer av i nästa video. För de här då, de kommer vi sätta sen på dukningen här borta. Så vid varje plats så här, då sätter man ju ett placeringskort. Kommer det stå Kristoffer, Emily. Och sen precis som ni ser. Så jag tycker de här är så fina. Det här behöver inte heller bara vara påsk. Det är ju verkligen alltså vår och sommar liksom. Men de kommer mer av i nästa avsnitt. Men nu är de här. Ha det bra. Skoj. Alltså jag älskar ju sånt här att ställa fram. Alltså det här lilla ni vet. Om man så inte vill ha dem framme på bordet. För man kanske har barn som är framme och norpar eller så. Så kan man ju ställa det på något fint ställe där de inte når, tänkte jag så här. Men att man bara har dem, ja men jag hade kunnat ha det i min kaffehörna. Eller så har man det bara framme på bänken. Jag tycker bara det är så mysigt att gäster, eller du vet i kaffet, att man kan ja, men ta några såna här extra. De här från Karla Frukt som jag köpte går ju lika bra att köpa vart som, alltså på affären. Man börjar de väl med påskgodis. De har nog redan börjat, tror jag. Här. Har påskmusten kommit än? Jag vet inte varför har vi inte köpt det. Oh my god. Varför har vi inte köpt det? Men jag tänkte att vi skulle alltså pynta idag och sen kan vi börja... Eller tänker du att vi ska liksom börja dricka påskmust innan, även fast vi bara pyntar? Vadå? Alltså vi ska ju börja dricka påskmust nu. Alltså det är ju så gott. Men jag har inte sett det. Men det har ju, jag har sett det på någons Instagram. Alltså du vet ju, de är så tider. Det fanns ju säkert redan, ni vet, när julen plockades bort. Efter nyåret liksom. Ja, men typ. Så. Jag tror jag ska ha de här två på bordet. Men då åker de där har de får på. Jag kan ha dem inne på min toa. Jag kan ha dem på toa. Kolla vad fint då. Med lite påskgodis. En liten drinkvagn så vi inte vet om vi ska spara eller vad vi ska göra med den. Men så länge så tänker jag, det här fina Vogue-magasinet lägger vi där. Så kanske vi ställer en liten sån. Och sen lägger vi lite härlig påskchoklad. Här skulle man ju kunna ställa något mer. Jag tänker att den, här ska man liksom ha den så här. Den får vara där så länge. Det blir väldigt mycket roligare redan bara att det kommer lite färg. Vi ställer lite flaskor och sånt där kanske. Kanske lite påskmust. Exakt. Men vadå, finns det inte så här påskmust i fina flaskor? Det är så här ekfatslagrad. Ja. Kanske. Jag tänker vi ska ta ett litet ljus. Och så ska vi sätta det på. Här borta. Vi kanske ska påskpynta din toalett. Min lilla fristad ska bli pynta. Men det är där de där kaninerna ska bo.
Ja, alltså alla ljus som du inte vill ha hamnar där inne av någon anledning. Djur? Ljus. Jaha, jag tror alla Djur. Jag tror att det sjö med djur där inne. Jag Ja. sparar på andra inne. Du kan ju ändå få något litet gulligt här. Lilla hyllan. Ja, kolla. Och de har i alla fall varandra här i mörkret. Ja, kolla. De har alltid någonting här inne. Det är ändå lite cute att ha på gästtoan liksom. Eller din toa, menar jag. Så de här äggkopparna som jag köpte på Lagerhaus och sidenbandet. Så tänker jag så här. Att vi knyter rosett. Bara för att det är lite gulligt. De här var verkligen billiga sidenband ska sägas. Här ska man nästan köpa på Panduro istället. Eller en tygbutik. För att de är lite hårda. Det är liksom inte siden. Men de är lite väl hårda. Man måste typ stryka dem eller stima dem. Men så här. Och så klipper man dem. För att kunna ha dem till sin dukning. Och så kan man göra de här lite kortare. Ska man ställa det på varje plats? Lite cute. Nu är det dags för det här lilla påskriset. Jag tänkte ta den här gröna fina. Och sätta. Alltså nu finns det ju så mycket fina såna här kulor överallt. Nu. Handperversionen borta. Det är så kul när han blir påkommen också. Sätter han sig helt stilla och bara... Jag har ju köpt såna här på Svenskt Tenn. Att man köper någon varje år. För att ha och samla. Men nu finns det ju så himla fina. Alltså på typ Åhléns. Så då ska vi se vart vi ska ha nästa. Kanske här. Jag tycker de här är jättefina. Det här är nog något år sedan. Det som är så bra är ju att de har så här små knoppar. Ja, så att de fastnar ju på olika ställen. Ja, jag pysslar vidare här. A few moments later. Vart det lite stor rensning i ljuslådan? Ja, jag kände, vad fan är det? Alltså det finns ju lite grejer i det här skåpet alltså. De har ju en massa såna här brandade ljus från olika varumärken. Det känns som att så fort vi ska göra någonting så blir det alltid ett så här megaprojekt. Ja, det kan aldrig bara vara lagom. Det alltid blir så här att man ska rensa ut allt. Nu kommer jag med 50 ljus till nu då. Så att... Komma med dem här. Ja, du. Nu har det pyntats. Alltså verkligen. Nu har det pyntats, jag är så nöjd, allting blir så fint. Jag bara längtar tills vi ska göra dukning och sånt nu. Det kommer bli mysigt ju. Nu en dags vila. Exakt. Nu har vi gjort bubbelvatten med saft i. Älskar att göra i Arke-maskinerna. Vi har ju en ny jättefin Arke-maskin. Och glasflaska. Och sen la vi i smultron Funlight-saft. Jättegott. Men nu ska vi lägga oss och titta på någonting. Och avsluta den här påskvloggen. Hoppas ni tyckte den var mysig. Ni får jättegärna gå in här under och kommentera. Följ gärna och supporta så att vi kan göra fler såna här videos. Ja, vi ses sen. Hej då!